Vi är på Daniel Wäjerstens gård några dagar för Elitloppet och Moa Bylund är ute med Boris Viktor som ska starta där. Moa, hur känns det att vara med Elitloppet? Ja, det känns helt otroligt, jättekul. Det var något man bara drömde om att man skulle få vara med om, så ja, jättekul. Har du haft hästen hela tiden sedan han kom till Daniel här i augusti 22? Ja, det har jag. Om du ska säga, sammanfatta lite resan fram till nu, hur kan du säga då? Nej, alltså det har bara varit jättekul hela tiden och man visste ju att det var en fin häst när han kom hit liksom. Han var jättefin som treåring. Sen hade han ju haft lite problem och så att man visste ju att det var en fin häst, men att det skulle gå så här bra hela tiden, det hade man inte kunnat tro ändå. Han verkar ju ganska lugn. Ja, han är lugn och snäll den här. Inga problem alls i hantering och så? Nej, det är det inte. Och så gör det ingenting att han är väldigt bra också? Nej, precis. När började du själv fundera på Elitloppet? Ja, men det var väl där efter Finland kanske som man började tänka att det var kanske på riktigt lite mer. Och sen när biljetten kom där då? Ja, då, jag vet inte, jag tror inte jag förstod det riktigt först. Det känns ju bara helt sjukt, men ja, det ska bli otroligt roligt. Mm. Den här veckan då, han har gått jobb idag va? Ja, idag fick han jogga lite lugnt bara. Och sen gick han i måndags och så ska han gå sista på fredag. Och sen på lördag ska du åka ner till Solvalla, för då ska han övernatta där i övervakningsstall. Ja, precis. Kommer det gå bra tror du? Ja, det tror jag. De gånger vi har övernattat så har det inte varit några problem. Så att han är väldigt lugn och äter och dricker som vanligt när han är iväg, så det brukar inte vara något problem. Fast egentligen så har du en pass som startar i Boden på fredag kväll, Rome Pays Off. Ja. Men dit ska du inte? Nej, jag ska vara hemma och ta hand om Boris inför när det sista jobbet inför och så. Ja. Hur kommer det gå då tror du, Elitloppet? Ja, vi får väl hoppas på att det går så bra som det kan gå, men jag tycker det är kul att bara vara med och går det bra så är det bara en bonus. Mm. Vilken är din vinnare i Elitloppet? Om inte Boris vinner? Francesco kanske. Ja.